Välkommen till Rika Tillsammans-kanalen på YouTube. Då var det söndag och ett nytt avsnitt som handlar liksom om för att ge dig ett konkreta tips, inspiration och verktyg för att ta din privatekonomi och ditt sparande till nästa nivå på ett enkelt och roligt sätt. Jag heter Jan Bolmesson och detta är min fru Caroline. Hallå. Idag är det dags för avsnitt 88 och det är dags för vanliga frågor från bloggen och kommentarer. Ja, precis. Mm. Det var ett tag sedan. Ja, det var det, men det är alltid kul. Det var ju ändå så vi kom igång från början. Precis. Att liksom ta de vanliga frågorna som vi får. Ja, och jag tänker lite att de sju frågor som vi har valt ut idag handlar lite om så här. Jan, du vet så här, jättebra sammanställning av bästa fonderna, men där är fel på avgiften. Liksom den stämmer inte med det Avanza visar. Så att det tänkte vi ska prata om. Mm. Precis. Vad står här på nummer två? 75 år och har 10 miljoner kronor, frågetecken. Ja, precis. Vad ska man göra? Liksom, hur ska man resonera om man kanske inte har de här 10, 15, 20 åren sig? Så att det är nummer två. Det är annars som vi kommer titta på. Det är rätt intressant fråga som har blossat upp på bloggen de senaste två veckorna efter då vi har pratat om fondrobotar och den här intervjun med professorn från Handelshögskolan. Mm. Det vill säga, varför inte bara ha en global fond om man ändå inte kan förutsäga marknaden? Mm. Och den fjärde frågan är så här. Den handlar om rimlig amortering. Ja, precis. Ja. Vad är en rimlig amortering? Ska man amortera? Lite resonemang kring det. Mm. Och sedan hur... Ett av dina favoritämnen här. Ja, precis. När man sparar till alla barnen i samma kapitalförsäkring eller ska man sprida ut det? Ja, liksom... vad är tankarna där? Ja, precis. Mm. Och de två sista frågorna handlar om... Hur mycket man ska ha placerat i Sverige? Ja, precis. Alltså så att om man har, hur stor exponering ska man ha mot Sverige i sin portfölj? Ja, och sista frågan då. Mm. Lysa eller globalportföljen? Ja. Precis, så att ska man ha en fondrobot eller liksom ska man ha en global portföljen? Hur kan man tänka? Mm. Och idag så tänker jag att det blir ingen sån här exekutiv sammanfattning, för då blir det liksom typ att vi svarar på frågorna, så vi tar frågorna i den här ordningen. Men innan dess så behöver vi säga liksom den här korta liksom ansvarsbegränsningen och villkoren. Viktigt, särskilt idag när vi pratar om sådana här vanliga frågor, att det som vi säger, liksom man kan inte betrakta det som finansiell rådgivning, utan att vi rekommenderar såklart att man alltid ska ta kontakt med en finansiell rådgivare. Gärna sådana brukar vi säga som är oberoende. Ja, precis. Som tar, det finns inte så många. Det finns inte så många, utan de ska ta betalt per timme och inte per procent. En bra tumregel. Ja, precis. Och liksom sen som vår jurist säger så att ansvarsbegränsning, vi kan inte ta ansvar för eventuella kostnader och man förlorar pengar. Liksom att investera innebär ju en risk. Från liksom historisk avkastning är inte en garanti för framtida avkastning. Och så vidare. Så att jag tänker, vill man läsa mer så kan man göra detta på bloggen på riketsammans.se/villkor. Ja. Så då var det sagt. Så jag tänker att vi kör igång. Ja, första frågan då. Ja. Mm. Och det handlade ju om, nu specifikt har den kommit flera gånger den senaste veckan. Så här, Jan, du vet den här fonden som du pratar om, den här DNB Global Emerging Markets indexfonden, har en avgift på 0,71 och inte 0,3 eller 0,4. Som du har skrivit. Ja. Vad är det som stämmer nu då? Jo, nej, men det handlar lite om hur man, det kom ju förra året kom ju den här lagstiftningen MiFID 2. Som var ju så här att det ska bli tydligare för oss sparare att se vad vi betalar för. Mer transparens i fonder? Eller Ja, men precis. Mm. Och då har till exempel Avanza gjort en bra grej. Att de har ju valt då att redovisa alla avgifterna. Liksom då, den årliga förvaltningsavgiften som fonden har. Men även transaktionsavgifterna. För de såg man aldrig liksom tidigare. Så, vad är en transaktionsavgift? Jo, men fond, alltid när man köper ett värdepapper, en aktie eller så här, så betalar man ett courtage, alltså man betalar en avgift för att lov att köpa den. Och det gäller oavsett om man är privatperson eller fond. Sen har ju fonderna mycket lägre avgifter än vad vi privatpersoner har för att volymerna är så stora. Ja. Men då redovisar då Avanza då till exempel total avgift 0,7% som läsaren här skrev till mig. Då, och så skriver de så här, varav årlig förvaltningsavgift är 0,3%. Mm. Och då diffar det alltså på de här 0,4. Problemet är då att den här 0,4 är inte ens konstant.
utan den kan variera. Jag tror att de gör det på typ månadsbasis. Skulle den varierar på månadsbasis hur stor den är. Ja, den här transaktionen. Och det beror också på, för att jag hade ju när vi gjorde det här avsnittet för ett par gånger sedan om den här SEF Investment, Independent Investment Bolagfonden. Ja. Så varierar den också så här, den hade typ 0,3 avgift men plötsligt så stod den på nästan 1%. Mm. Och då var folk så här, men du har gjort fel i din research. Bara, ja nej, fast när jag gjorde researchen så stod den på 0,6. Men det känns ändå som ny information, att det kan diffa. Ja, och det beror på, och då kontaktade jag då förvaltaren och sa så här, men hallå, avgiften ska vara 0,3, hur kommer det sig att det står en annan siffra? Yeah. Och då sa han liksom att en av förklaringarna är att om till exempel fonden har haft stora inflöden eller utflöden, att många har satt in och har tagit ut pengar, så kommer ju de ha transaktionskostnader och då behöver de rapportera transaktionskostnaderna och då visar Avanza dem. Så plötsligt kan det liksom, så han sa så att ja, men vår fond har växt och då har vi behövt köpa mycket värdepapper till våra kunder. Och då har transaktionskostnaderna ökat. Men så sen, och när man är en liten fond som till exempel den här DNB Global Emerging Markets är, som är ny, då blir den här transaktionskostnaden en stor del av totalen. Medan om vi tar då en stor fond som till exempel Länsförsäkringen Global Indexnära som jag gillar, den har ju då en avgift på 0,2 i den här årliga förvaltningsavgiften, men transaktionskostnaden är bara 0,01%, för den är så stor så transaktionskostnaden blir så liten i förhållande till den totala mängden. Så att jo, men ska man då hellre ska man hellre välja en stor fond då än en liten för att slippa sånt här? Ja, fast ofta det känns som att man straffas lite för att fonden har grejer för sig. Men precis, för att den är ny och liten. Ja, du blir alltså lite straffad för att den är ny och liten. Å andra sidan så är ju så att de stora fonderna kan ju ibland ta ut väldigt höga avgifter, så det lönar sig ändå att ta den här lilla fonden över tid. För det är liksom, vi ska ju inte trada fram och tillbaka, utan detta är för flera års sikt. Ja. Så att jag, tanken är ju det att man ska hålla på att ta ut och ta in. Och, ja, precis. Mm. Så att, jag, att det diffar lite så här, det beror ofta på när man har skrivit artikeln, och det här kan diffa från månad till månad. Det beror på transaktionskostnader. Över tid som fonden växer så blir detta mindre och mindre. Och till slut så blir den liksom helt irrelevant. Mm. Och för fonderna är det ett litet moment 22. Liksom, för att få den låga avgiften så behöver de ha mycket pengar in. Men när de får mycket pengar in så ökar avgiften. Så, att, ja. Så att det är anledningen med att det blev fel avgift. Jag hoppas, men bra, att, bra uppmärksammat. Ja, snyggt. Ska vi ta nästa fråga? Ja. Hur investerar vi mycket pengar, står det? Kan inte du läsa vad frågas här? Jo, men det var ju en äldre läsare som var lite äldre än mig. Han, jag tror att de var typ 75 och han skrev så här: jag har erfarenhet av de här stora krascherna, liksom både 98, 0, liksom IT-bubblan och finanskrisen. Mm. Och då, vi har sparat ihop en ganska stor summa. Vi har köpt ett boende för 5 miljoner kontant och vi har ytterligare 5 miljoner. Och detta vill de alltså, de vill och de är så här, inte bli av med det. Nej, och då är det liksom så här, hur ska man liksom tänka på det utifrån liksom risk? Liksom att låg risk. Ja, och att liksom så här, vi kan vara högt i den liksom ekonomiska cykeln, etc. Och så säger de också att vi kan inte tänka så himla långsiktigt. Så att, jag tyckte detta var en rätt spännande fråga. För att jag tänker på det, att för det första så kommer vi in i det här att försöka förutsäga framtiden. Att liksom, har man varit med och varit med om nedgång ett par gånger så känner man sig bränd och sen så börjar man leta tecken för att det är högt värde. Ja, så man ska slippa bli bränd igen. Ja, och kanske liksom att man hellre står där utanför och ska vänta på den här kraschen som ska komma och då kan man investera. Jag känner igen detta från mig själv, och förmodligen därför också tog upp frågan. För att där är ju liksom många som tycker så här att det är högt värderat och även trots den här sättningen vi hade i höstas. Och min upplevelse är ju att forskningen är ju ganska entydig. Så det går ju inte att förutsäga marknaden. Ja. Och man förlorar ju liksom ofta, eftersom börsen liksom över tid går upp, så förlorar man ju pengar på att stå utanför eller försöka liksom hoppa in och hoppa ut. Och då behöver man ha rätt två gånger. Man behöver ha rätt när man hoppar ut och man behöver ha rätt när man liksom hoppar in igen. Och det är extremt svårt. Mm. Så forskningen brukar ju säga så här, liksom bara investera långsiktigt, låt det vara. Men då kommer också frågan, men om man inte har en så lång sikt, så att när jag svarade på denna frågan på fråga och svar, så skrev jag också att faktiskt fundera, så vad är målet? Lite det som vi hade en diskussion vi hade med Moa och jag, Dieselborg, ja, avsnitt 24. Ja, men den här frågan är alltid så bra när den återkommer. För
det blir sånt stort fokus på pengarna och man vill inte riskera dem och sånt. Så att det liksom tar upp allt space. Ja. Men när man väl frågar sig, okej, men vad är målet med pengarna då? Ja, ja, precis. Så tar det ner hela frågan till jorden, tycker jag. Ja, precis. Nej, så att jag skrev faktiskt, alltså, detta är ju mycket pengar. Och de säger så här, vi kan dessutom leva på de pengarna vi får in vid sidan, så vi behöver inte ens de pengarna. Så jag sa så här, men fundera på om de ska gå i arv eller till en stiftelse eller om de ska konsumeras. Liksom. Mm. För att om de ska gå i arv, ja då kanske man har en lång tidshorisont. Även om man kanske inte ser sig själv att man kommer bli ytterligare 25 år gammal. Nej. Men kanske pengarna kan vara 25 år. Där pengarna kan ju liksom jobba i generationer. Mm. Så att det var en tanke. Det är rätt häftigt ändå. Ja, precis. Man har ändå ett legacy. Ja. Man har lite pengar. Jag har en kompis som skrev till mig här om veckan. Ja, du, det är skitkult. Du vet, för att starta en Nobelstiftelse så behöver man bara en miljard. Ja, jag var så här, okej, jag vet att människan har mycket pengar. Men vet, för honom var det en stor liksom, grej så här, att det var inte mer än en miljard. Liksom. Så att, men jag menar, det finns ju många stiftelser som är betydligt, betydligt mindre som kan göra skillnad i alla fall. Mm. Så att, jag gav honom även det klassiska rådet, liksom så här, prata med oberoende finansiell rådgivare. Där brukar vi rekommendera Henrik Tell på Effektiv förmögenhetsförvaltning som har varit med i flera avsnitt. Och Alexander Arnbäck på Lyra och VM, Lyra Wealth Management. Och sen så sa jag så här, men vet du vad, ta kontakt också med en coach eller som med Moa då, som jag skrev, som sa ändå liksom målet för många av oss med pengar är ändå att vi ska konsumera dem förr och senare och gärna i linje med våra värderingar eller drivkrafter. Eller, liksom. Och det är inte alltid man har koll på vilka de är. Nej, nej. Så det kan man få hjälp med och lista ut. Ja. Nej, men som till exempel för oss, i mina dåliga stunder så vill jag ju köpa en ny bil. Liksom. Men vad är det för dåliga stunder egentligen? Var befinner du dig då? Ja, men jag vet inte. Men det är inte mitt stora, ja, precis, det är inte mitt sanna jag eller mitt stora jag vill inte ha en ny bil. Men nej, det var fint sagt, ditt stora jag. För liksom, vi har alla ett sånt. Men liksom så här, utan det är mitt signifikans, liksom så här, ställa en bil på uppfarten så att det ser ut som att det går bra. Ja. Men medans, min poäng var så här, vad vi egentligen gillar är ju som nu till exempel när vi ska åka till Italien med min mamma ett par dagar, att det är ju mycket mer i linje, ja, det är mer i linje med våra värderingar, vad vi vill göra. Så att det tror jag att man ska fundera på, särskilt om man är lite äldre och liksom så här, att man har en summa liksom. Och då går vi vidare till fråga nummer 3. Ja. Varför bara inte en global fond? Har du skrivit? Ja. Ska jag läsa frågan? Ja, du kan läsa sammanfattning typ. Ja. Ja. Jag undrar om vi inte gör det svårt för oss själva genom att hålla på med en massa olika fonder och fördelningar, småbolag, olika regioner och tillväxtmarknader och så vidare. När vår filosofi här på Rika Tillsammans ändå går ut på att vi inte kan förutspå marknadens rörelser. Vore det inte bäst att bara köpa en enda global indexfond? Att köpa exempelvis 10% Asien eller 20% Sverige som många gör här tror det ju bara vara ett sätt att spekulera att de marknaderna kommer att gå bättre än global index. Mm. Det är ju en jättebra fråga. Det är en superbra. Jag älskar att de ska säga vår filosofi på Rika Tillsammans. Jag blev så glad när jag läste det. Jo, och detta var en jätteintressant diskussion också på fråga. Jag kommer ju länka i avsnittet till frågan så kan man läsa hela diskussionen. Så att jag tänker egentligen två grejer. Särskilt efter det avsnitt 87 med professor Paolo Sodini. Han var ju ganska, vad ska man säga, blunt. Eller rakt på sak. Och han sa ju så här, att tittar man på studien, till exempel den här CAPM-studien, så säger den att så fort du tiltar ifrån världsindex, alltså så fort du väljer något annat än en global indexfond, så introducerar du en idiosynkratisk risk. Vilket, ja, skitsam, vi behöver inte gå in på vad det är. Men du introducerar i alla fall... Man introducerar en risk. Nej, man introducerar en risk som man inte får betalt för, enligt studierna. Vilket då liksom leder till att man inte borde göra det utan hålla sig till den här globala indexfonden. Så att det var hans liksom grundläggande syn. Och tittar vi liksom på, sen pratade vi om det här med liksom att okej, så ta Sverige
till exempel. Där finns en viss logik bakom att lägga till Sverige i portföljen. För om man bor i Sverige. Ja, precis. Och då var det en annan Ingvar, en läsare som skrev så här också väldigt klokt. Alltså som vi bor i Sverige så vill vi ju liksom, om vi ska konsumera i svenska kronor så make the sense. Alltså att, det är rimligt. Det är rimligt att ha då upp till kanske 10-20% i Sverige. Men då också när jag pratade med professorn om det här så sa han liksom, nu ska jag bara säga så att jag, detta är inget citat utan detta är min upplevelse av vad han sa. Ja. Då sa han också att det är rimligt att göra det i slut när man ska plocka ut. Att då kan det vara liksom en idé att tilta mot att liksom, ja, men tilta portföljen mot Sverige i slut när man ska börja plocka ut pengarna. Men i början när man bara ska bygga upp liksom säga att de här 10 åren, så de första åren borde man inte ha det i Sverige utan ha det globalt. Utan det kan man göra senare. Och det är också för att problemet med global index är ofta inte valutasäkrat utan det är ofta i US-dollar. Och då har man också en valutarisk. Men över tid så är valutan neutral också. Den rör sig inte så mycket. Ja, men du, jag vet inte om jag har förstått svaret egentligen. Nej, jag säger så här att forskningen säger så här, ja, vi borde bara ha en global indexfond. Ja. Eller vi borde bara köra typ Lysa som är fondrobot som är då liksom mest en global fond men där de har den här viktningen mot Sverige. Så att jag säger så här, det är... Jag ska vara helt ärlig, jag har inte riktigt landat i det. Jag tycker att det är rimligt att ha den här tiltningen, särskilt mot Sverige eftersom vi bor i Sverige och ska konsumera i kronor. Jag tycker det är rimligt med en liten tiltning mot Asien. Men för att jag tror att det är dit den regionala utvecklingen eller ekonomiska utvecklingen kommer ske. Men det har ju väldigt lite stöd för det i forskningen. Så ska jag vara ärlig. Men kan man inte... Gud vad jag yrar. Ja, men jag tänker så här. Skulle man inte kunna testa det praktiskt med siffror bakåt och se, okej, om jag har så mycket pengar i en global fond över 15 år versus mot att man har det på ett annat sätt mot tillväxtmarknader och lite här och lite där och Sverige och så. Och se, alltså under lång tid, hur går det för de olika, alltså att man får något slags praktiskt svar. Jo, precis, fast det blir också svårt, för tittar vi på Sverige har jag för mig har historiskt sett gått bättre än global börsindex, liksom. För att vi är ju en högriskbörs eller högriskmarknad, så vi går ju högre upp när det går upp och vi går längre ner när det går ner. Ja. På det sättet. Så att, men det svåra är ju liksom som den här KPM-studien säger, liksom att jag kan få en högre avkastning, men frågan är avkastningen högre om vi tar hänsyn till risken? Förstår du? Att jag får en både högre avkastning, men jag har ju också tagit en högre risk. Kan man inte, finns det inget nyckeltal? Ja, det, jag skulle... Är det inte sharp eller vad det heter? Jo. Riskjusterad avkastning, absolut. Yeah. Men det är också trubbigt. Så att jag skulle säga så här, att välja, om vi ska försöka sammanfatta, att välja bara en global indexfond är jättebra. Det funkar. Att välja till kanske 10-20% i Sverige tycker jag också finns stöd för. Att välja liksom Asienfonder eller liksom småbolagsfonder, borde det ge en högre avkastning? Ja. Ger det en så pass mycket högre avkastning i förhållande till risken man har tagit? Oklart. Mm. Det är långt svar, så kanske jag skulle sagt från början. Men vi behövde komma dit. Ja. Mm. Men det var men spännande diskussion. Absolut. Mm. Ska vi ta nästa? Då tar vi nästa. Vi tar fjärde frågan av 7. Mm. Det står så här, rimlig amortering. Vi har gamla lån och amorterar 0,7% av dessa. Mm. Cirka 3000 kronor i månaden. Lånekvoten är 60%. Mm. Mm. Vi har möjlighet att spara och amortera avsevärt mer. Mm. Och sen var det en liknande fråga som var också så här, jag har ett bolån under 50% belåning och betalar idag bara ränta, löptiden går ut nästa år. Ska jag börja amortera eller ska jag investera istället? Mm. Det är ju en fråga som faktiskt återkommer ofta. Ja. Men det är ju för att det är som att, ja, men jag tror att man behöver svara på den lite då och då. Ja, och framförallt behöver man svara på den för sig själv. Liksom. Jag skulle säga så här, det är ju jättesvårt att säga någonting konkret eftersom det beror på så många faktorer. Men om man ska säga något generellt, hur vi själva resonerar och hur jag vet många andra på bloggen resonerar och diskussionen i tråden. Innan du går in på resonemangen, vad är nu lånekvot?
Alltså hur mycket, alltså säg att huset är värt 1 miljon, ja, om man har lånat 600 000. Då har man 60% mm, liksom belåningsgrad. Ja. Så. Jo, men resonemangen nu då? Jo, men resonemangen är naturligtvis ålder. Det är till exempel svårare att låna när man är äldre, så att då kan man ofta ha med sig lånet. Det är bättre att ha lånet till när man blir gammal och ha pengar vid sidan. En annan grej är ju att jämföra till exempel att idag om man har ränta på kanske 1,5%, så ska ju börsen i genomsnitt göra 6-8% per år. Och då är det ju bättre att investera och sen betala med, liksom betala kostnaden för räntan och behålla mellanskillnaden. Ja. Så att det är ju liksom matematiskt bättre. Men då har man ju de här riskerna med att ja, men om börsen kan ju gå ner också. Då vill man kanske inte sitta där och förlora pengar som man annars kanske hade liksom sovit bättre om man hade amorterat på huset. Ja. Så att någonstans där jag brukar landa och hur vi har resonerat, det är ju så här, nej, men vi följer amorteringskravet. Och det är ju 2% per år ner till 70% belåning och sen 1% om året ner till 50% belåning och sen behöver man inte amortera bort de 50%. Nu införde man ju också, tror jag, förra året att man, om man hade mer än 4,5 gånger ett lån som var mer än 4,5 gånger sin årslön, så ska man amortera 3%. Mm. Så det kan ju också vara rimligt att göra. Men att amortera bort de 50%, det ser jag som, då hade jag hellre rekommenderat att investera faktiskt. Så att jag upplever inte att man behöver överamortera. Tricket är ju naturligtvis då inte att man ska konsumera för de pengar man har amorterat, utan att man investerar dem långsiktigt. Liksom då till exempel i de här modellportföljerna som vi har, eller i en fondrobot, eller liksom på något annat sätt. Mm. Den kluriga frågan däremot dyker ju upp så här, ja, men amortera och ha räntefonder. Då kan man ju liksom snarare vara så här, att det är samma sak. Nej, eller, men, nej, att investera i räntor, för räntefonder ger kanske 1,5%, ja, men du har en risk. Men om du har ett bolån på 1,5%, så är det att amortera på bolånet blir ju som att ha en garanterad avkastning. Ja. Så att det är ju en aspekt, och sen för att göra det ännu struligare med en sista aspekt, så att ett sätt att tänka, det är ju att vi har en inflation idag enligt Riksbank på ungefär 2%. Har vi räntor som ligger på då 1,5%, det betyder ju faktiskt att inflationen äter upp lånet snabbare än det växer. Mm. Och vi betalar ränta på det. Mm. Så på det sättet också, de som liksom har ett obelånat hus nu förlorar ju de facto pengar på det jämfört med någon som har lån. Ja, men som någon som har lån och dessutom får ränteavdrag och hela det, för att man hade kunnat ha pengarna investerade. Så det beror på hur mycket ränta man har på sitt lån, helt enkelt. Ja, precis. Och definitivt, det skulle jag säga. Och jag brukar väl generellt säga att när vi pratar nu så utgår jag från att man har ränta under 2%. Det är väl ingen som har riktigt högre. Man ska inte ha högre hjälp. Nej, men det kan finnas anledning till att man har högre. Ja. Men, och sen det sista skulle jag också säga, apropå rörlig eller fast ränta, att rörlig ränta är ju det som historiskt sett alltid har varit mest lönsamt, alltså det som har varit lägst. Han, professorn i avsnitt 87, han pratade också om att det är ett skydd mot inflationen, liksom, för räntan följer, den rörliga räntan följer inflationen. Medan att ha bunden ränta är ju en försäkring mot arbetslöshet, mer eller mindre, att man har en fast kostnad på det sättet att man kan fortsätta betala sina lån. Men det är väl mycket så känslomässigt att man vill veta så mycket man ska betala. Ja, vi har ju bundit. Det är därför man betalar lite mer för att få ha den tryggheten. Ja, så har ju vi gjort till exempel. Vi har ju delat upp vårt lån i tre lika stora delar, och den ena är rörlig, den andra är bunden på 3 år, den andra är bunden på 5 år. Och det är mest bara så här, ja, det är inte det mest ekonomiska, det är inte det mest lönsamma, men det ger en god natts sömn, för vi vet vad våra räntekostnader kommer vara de kommande 5 åren i stora drag. Mm. Så att, och binder man, så ska man naturligtvis inte binda på samma period, utan då vill man ju binda över olika tidsperioder. Olika delarna av lånet. Ja, precis. Så skulle jag väl resonera. Tror du att man blir lite klokare? Tveksamt. Man får titta på sitt eget lån. Ja. Ja, men jag skulle egentligen också säga så här. Det finns inte ett tydligt svar. Nej, och sen skulle man väl också säga så här, kan man sova lugnt om natten? Det är väl liksom den viktiga frågan. Att du brukar ju säga så här, kostar det ens nattsömn så,
så är det för dyrt. Så är det för dyrt, ja. Men som sagt, jag brukar säga, följer man amorteringskravet? Alltså det var faktiskt en Annika Backlund, hon som äger massa fastigheter, hon sa till mig vid ett tillfälle så här, ja, alltså, får man lån av en bank på normala villkor i Sverige, då är man ganska safe. Mm. Alltså då behöver man inte oroa sig, för då har de liksom, för de tar de ofta har gjort i hela mer, riskbedömningen. Ja, de har ofta tagit i mer än vad man gör själv. Så i detta när de fall, har, när de har tittat på risken, ja, kring hela. Ja, precis. Så att jag skulle säga så här, följ amorteringskravet, överamortera inte bortom amortering, för det skulle vara det generella rådet för dem, för de flesta. Mm. Ska vi ta nästa fråga? Mm, det gör vi. Fråga nummer 5 då. Mm. Som handlar om spara till barnen i samma kapitalförsäkring. Mm. Så här lyder frågan. Jag har själv 3 barn. 5, 3 och snart 1 år gamla. Om jag vill att de ska få pengarna när de låt säga fyller 25, blir det väl knepigt att ha alla pengarna i samma kapitalförsäkring. Mm. Jag har tänkt att om vi har 20 bra år framför oss och jag sen säljer en tredjedel för att ge min äldsta. Och sen kraschen kommer, så kommer ju de andra 2 barnen inte kunna få lika mycket som barn 1. Mm. Effekten blir lite samma som i ditt räkneexempel med din bror, eller tänker jag fel? Mm. Mm. Nej, men det handlar ju om så att jag gjorde ju ett räkneexempel när jag och Charlie Söderberg skrev boken Gör ditt barn rikt. Där jag sa att jag är född 1981. Om jag hade fått 1 000 kronor i månaden, mina föräldrar sparade 1 000 kronor i månaden fram tills jag var 18. Så det var ju 99, höjden av IT-bubblan. Så jag hade fått 2,7 miljoner. Mm. Min bror som är född 85, om de hade sparat 1 000 upp i månaden till honom då från att han föddes till att han var 18, som han blev 2003, så hade han fått ut typ 670 000. Det är rätt stor skillnad bara liksom så här. Och när det blir sådana summor, det är inte som att man säger men jag betalar mellanskillnaden här, 2,1 miljoner. Ja, det är det där att vi vill att det ska bli rättvist för alla barnen, och det vill man ju. Ja, det känns väl ganska rimligt kan man säga. Så att sen det så brukar jag ju då rekommendera att man sparar till alla barnen i samma pott helt enkelt, och sen får barnen dela på potten. Helt enkelt. Och då kommer ju detta resonemang så här, men om jag tar ut 1/3 och pengarna sen växer, så kan det bli fel. Och där skulle jag då säga att tricket är ju då att när det första barnet då fyller 20, då tar man inte ut 1/3, utan man tar kanske bara ut 25% eller 40% av det som barnet ska få. Okay. Och sen när det andra barnet fyller 20, då tar man ut 40% till det också, samma summa. Och sen tar man ut det till den sista. Och sen tar man de resterande pengarna och fördelar jämnt. Så att det går inte att ta när ut... de nu fyller 25. Eller, ja, precis. Vid olika tillfällen. Vid olika tillfällen. Så det är ju ett men sätt att resonera. Men blir det ändå rättvist? Det blir rättvist. Blir det samma summa till alla då? Ja. Mm. Nej, men säg att du har... Jo, men det blir det kanske. Ja, alltså det blir ju lite matteövning och problemnackdelen är ju att man inte kan ge alla barnen pengarna samtidigt, men förhoppningsvis så behöver de inte alla pengarna på sin 20-årsdag, utan att man har lite flexibilitet i det där. Men nu har jag inte förberett något räkneexempel, men säg att det är liksom så här, 1 000 kronor i den här potten och det första barnet fyller då 20, då skulle man säga så att men då ska det ut 333 kronor. Ja, och då säger jag så här, ja men det är det som inte går, utan då ger man kanske hälften av de där 333 kronorna. Att man ger dem bara 160 kronor. Mm. Och sen när det andra barnet fyller, då får det också 160 kronor. Mm. För då finns det ju pengar. Och sen när det tredje barnet fyller, då får det också 160 kronor. Och då har de bara fått ut 480. Och sen använder man resterande pengarna för att fördela till alla tre. Så att det är så jag tänker mig det. Sen får man ju naturligtvis titta, är det praktiskt möjligt etc. Och sen kommer det ju aldrig bli helt liksom rättvist. Men sen skulle jag också säga att när det gäller de barnsparande, särskilt då eftersom det är långa tidsperioder, alltså det är upp till 17 år, då skulle jag också säga så att överspara inte till barnen. Alltså att om man då bara skulle spara, tror jag att du räknade på det, så att på 18 år så är det ju 180-ish månader, typ 200 månader. Så att man sparar 1 000 lapp, då är det ju 200 000. Yeah. Och då har vi inte räknat någon ränta alls. Räknar vi en ränta på kanske, jag tror det var 8% i 18 år, så blir det över 500 000 kronor. Mm. Och 500 000 kronor, jag påstår att det är för mycket.
Utan i boken, när vi gjorde då research och pratade med psykologer och ekonomer och massa sådana, så kom vi fram till... Vi pratade med människor som har tjänat mycket pengar under sin egen... Ja, och de flesta sa ju också så här, hade jag fått mycket pengar när jag fyllde 18 så hade jag varit fattigare än vad jag är idag. Jag menar att de inte har haft samma drivkraft. Till exempel, så att det är björntjänst. På det viset. Ja, så att på det sättet kom vi väl fram till att någon liksom summa där är ju 200 000 ish, något liksom genomsnitt. Och då räcker ju det till liksom, framförallt insatsen till en bostad. Det var ju liksom det som majoriteten av pengarna ska gå till, och sen kanske körkort eller någonting. Mm. Och sen till alla de som är så här, men jag kan inte spara liksom 1000, alltså det gör ingenting. Då ska jag säga så att det är lika viktigt att ge barnen liksom ett ekonomiskt självförtroende, och det kan man träna utan liksom några större summor. Så det skrev vi mycket om i den här boken, Gör ditt barn rikt. Mm. Tror du att det känns som ett bra svar? Ja. Yeah. Okej. Okay. Ska vi ta nästa? Annars för den personen som har frågat, skriva igen. Ja, precis. Mm. Bra. Tar vi näst sista frågan. Ja. Så här lyder den. Hur mycket Sverige bör en aktieportfölj innehålla? Ekonomisk teori säger 1%. Mm. Men många banker och nätmäklare rekommenderar 20-25%. Ja, vad roligt att du hoppade parentesen där. Sveriges globala kapitalvikt. Ja. Jag vet inte, vad är det för någonting? Jo. Nej, vem har ställt frågan? Det verkar vara någon expert. Som... Ja. Nej, men det är ju lite den samma frågan som vi hade innan i början, med bara en global fond. Om man inte bara ska ha en global fond. Mm. Så det är lite samma fråga. För det handlar nämligen så, det är teorin. Forskningen säger ju att du ska ha liksom en global fond. Och en global fond är ju då kapitalviktad. Det vill säga att man tittar, USA står för 60% av börsvärdet i världen. Då ska 60% vara USA. Mm. Och då tittar man så här, hur mycket står Sverige för i den totala börsen? Liksom så här, om vi tog liksom alla länderna, alla aktiemarknaderna liksom chippade in alla sina pengar, hur mycket av värdet skulle Sverige chippa in? Och då är det 1%. 0,8. Ja, okej. Okay. Till och med 0,8. Mm. Så Sverige står ju för väldigt lite. Så ska man enligt forskningen gå då ska man ju inte ha mer i Sverige än 0,8%. Nej. Och då är vi tillbaka på diskussionen i början av avsnittet. Så hur mycket ska man ha? För att så här, holländska börsen är ju ungefär lika stor som den svenska. Mm. Men vi har aldrig haft en fråga eller en diskussion så här, ska vi inte köra 20% i Holland på den holländska börsen? Men det är för att vi inte bor där ju. Nej, och om anledningen är bara för att vi inte bor där, så är det ju ingen bra anledning. Det är ungefär som Sverige, alltså odds. Jag har ju haft kompisar som jobbat på liksom, bettingbolag, och de säger så att de enskilda länderna, alltså Sverige, har oproportionerligt många som när det är fotbolls-VM satsar på att Sverige ska vinna fotbolls-VM. Men så är det väl för alla länder? Exakt, ryssarna satsar på att Ryssland vinner. Ja, det är klart, någon måste ju förlora, eller det är rätt många som måste förlora. Ja. Så också på aktiemarknaden. Ja, precis. Så att där är det ju, detta är vad man kallar för home bias. Mm. Och väldigt många har ju bara svenska aktier, till exempel, investerar bara i Sverige. Mm. Och det gör ju inte vi, utan vi har ju alltid mycket lutning globalt. Men då skulle liksom forskningen säga 0,8%. Sen kan man argumentera för, så som vi gjorde innan, att vi bor i Sverige, vi vill ha en upplevelse av hur det går för marknaden, vi ska handla i Sverige, vi har inte globalfonderna, inte i svenska kronor etc. Nej. Så att, jag skulle säga att det finns väl ganska solida bevis för att kanske 10-20%. Så att jag tror att de här nätmäklarna som rekommenderar 20-25, alltså det är inte långt. Det är jättemånga gånger fler än vad man egentligen kanske skulle. Absolut. 20 gånger mer. Ja, absolut. Pengar, ja. Men då ska man ju ha resten i de här globalfonderna. Mm. Så att på det sättet. Så att jag tycker att det finns, man kan argumentera, på ett sätt kan man argumentera för 0,8 och på ett annat sätt kan man argumentera för 10-20. Jag brukar landa i där 10-20% för att dessutom är ju då Sverige en högriskmarknad. Vi går liksom upp mer när det går upp, vi går mer ner när det går ner. Och jag tror att det kommer göra portföljen liksom ge högre avkastning. Mm. Men sen har vi då återigen den springande frågan, så motiverade risken. För så mycket högre avkastning från den till risken. Och där känner jag inte att jag kan svara. Och Nej. Det är kanske så att vi får bjuda tillbaka professorn, se om han vill svara på den frågan, eller om det är någon läsare som kan hänvisa till någon studie eller något sådant. Mm. Grymt.
Ska vi ta sista? Allra sista frågan. Vilken hade ni valt till barnspar och pension? Lysa eller globalbarnportföljen? Och Lysa är ju en fondrobot. Ja, precis. Mm. Nej, men jag skulle här skulle rekommendera, jag tror det är avsnitt 86, där vi går igenom fondrobotarna. Och jag skulle säga så här, idag är fondrobot, framförallt Lysa då, jag gillar ju Opti också. Och vi har ju, det ska jag också säga, så vi har så här sponsrade länkar till dem, men de har ju liksom inte sponsrat detta avsnittet. Men de, till exempel Lysa påstår jag, de gör en portfölj som är minst lika bra eller till och med bättre än globala barnportföljen. Det skulle jag absolut säga. De kommer åt fonder som inte vi kommer åt, och avgiftsmässigt så tar ju de 0,3%. Men eftersom de har bättre och billigare fonder så går det på jämnt ut. Så att jag skulle säga att det är två ganska ekvivalenta alternativ. Men hur gör man för att, om man går in på Lysa och tänker nu ska jag ha en global barnportfölj här. Mm, så det är det enda man gör då blir du ju kund eller sätter upp en portfölj och sen väljer du 90-10. För det är det globala barnportföljen är. Ja. Det är ju 90-10 fördelning mellan 90% aktieindexfonder och 10% räntefonder. Så jag kan ju vara ärlig hur vi har gjort. Alltså vi har ju faktiskt hälften, om vi tittar på våra döttrars sparande, så hälften är hos Lysa och hälften är i globala barnportföljen på Avanza. Där är ju lite, man kan göra lite ändringar i globala barn. Lysa har ju till exempel inte guld i sin portfölj, vilket jag gillar, men det är också så här, vad säger man på engelska, så här, verdict is out there. Alltså, där, liksom, vad betyder det? Nej, men, verdict is out there. Ja, men okej, okay, då kanske till mig säger det fel. Nej, men jag tänker att det finns inte något entydigt svar. Så här, ja, men portföljen vissa tycker att portföljen blir bättre med guld, att det finns viss forskning som tyder att den riskjusterade avkastningen blir bättre, särskilt i en nedgångsperiod. Man kan visa att i 98% av fallen då aktier går ner, går guld upp. Å andra sidan lutar Lysa sig på en annan forskning som säger så här, all tiltning från det globala världsindexet tillför bara en risk som du inte får betalt för. Så att jag skulle säga att man kan inte säga så att det är rätt eller fel. Och båda det som man kan säga är rätt eller fel, att ha en stor exponering mot den globala aktiemarknaden med de här billiga globala indexfonderna, inte försöka förutsäga framtiden, månadsspar. Allt det är ju samma för båda portföljerna. Så att jag brukar säga så här, vill du vara lite engagerad i ditt sparande, du tycker det är kul sånt, då säger jag så här, gör hälften hälften, alltså hälften Lysa, hälften själv, och tävla. Det är en jättebra idé, liksom så här, tävla de här två portföljerna mot varandra. Vad du bara skrattar. Nej, men jag tänker, när du säger tävla så tänker jag så, då ska man in där och pilla och liksom finjustera och sånt där. Man kan kolla vilken som går bäst. Ja. Så. Ja, precis. Ja. Är man så att nej, jag vill bara göra en bra grej, jag vill inte lägga tid på det, ja men ta Lysa och glöm bort det. Bra. Ja. Grymt. Så att det var alla läsarfrågorna. Och det är egentligen så här, bara fortsätt, ställ frågor. Alltså jag tittade innan idag. Alltså det här är över 3000 frågor på bloggen som har ställts de senaste. Och vet du vad? Det är över 4700 svar. Jag tycker det är helt fantastiskt. Jag vill verkligen så här tacka, liksom, jag vet att det är vissa så här, Ingvar och Robin och CL och Jack 77 och liksom, det är många. Nestor, ja. Precis. Många som är duktiga på att svara och ge fina och bra svar. Ja, så att jag uppskattar det liksom supermycket. Mm. Det är långt bättre än förväntan. Mm. Och har du frågor så naturligtvis bara riketsammans.se/frågor. Kan man gå in på. Snyggt. Jag tänkte, vi ska faktiskt säga någonting här. Fika tillsammans. Yeah. Det var ju ett experiment vi började med hösten 2018. Yeah. Som var ju då att liksom man träffas en after work en kväll. Och så liksom har man ett kort föredrag. Vi har bjudit in någon av gästerna som har varit med i poddarna. Mm. Och sen så är det liksom en frågestund där man kan inte liksom fråga till gästen eller till mig. Och på de tillfällen du är med så kan man få ställa frågor till dig också. Mm. Och det har ju varit alltså, på sätt och vis succé. Alltså, det har varit över typ 100 pers. Alltså, jag hade aldrig i min vildaste fantasi trott att det skulle vara så många. Men du trodde det skulle bli litet. Ja, precis. Jag tänkte ändå fika tillsammans. Men det är så mycket jobb.
Så att jag kan liksom inte motivera för mig själv att lägga ner all den tiden. Nej, det blir rätt mycket, tar mycket tid. Jättemycket jobb. Mm. Och särskilt även om det är mycket trevligt. Ja, och särskilt när det bara kostar 300 kronor. Så är det liksom ingen vinst. Utan tvärtom, jag tror så här pinsamt att liksom så här ekonomibloggare och så går man back på sina fika tillsammans tillfällen. Så att jag har lovat så här, där är 4 tillfällen kvar som är planerade. De kommer vi köra, men sen kommer vi nog inte köra några på ett tag. Nej. Så att i Stockholm kommer vi köra tisdagen den 7 maj. Då kommer gästen vara Lysa, fondroboten som vi pratat om, Patrik Adamsson, vd. Kommer hålla en kort dragning och sen kommer vi kunna diskutera och ställa frågor om fondrobotar och allt möjligt. Hans han har en jättespännande bakgrund i finansbranschen. Ja. I Göteborg kommer vi köra tisdagen den 12 mars. Då kör vi med Charlie Söderberg från Balansekonomi som har varit här och pratat om rikedom mer än bara pengar, som också är temat som är, där han är också pratar mycket om tid, pengar och energi och balans i livet och pratar om balansekonomi. Torsdagen den 9 maj kör vi också Göteborg. Så Göteborg har 2 tillfällen här, medan Malmö och Stockholm bara 1. Då är det Erik Strand från Pacific Fonder som kommer att prata om då den här guldfonden som han har. Han har ju varit med i tidigare avsnitt, pratat om vad är pengar, ja, möjligheten, möjligheterna. Men han är så himla duktig på att förklara enkelt, tycker jag. Ja. Precis. Saker som kan vara komplexa. Ja, precis. Mm. Jag tror han har någon ny idé för något nytt poddavsnitt. För jag fick ett mejl av honom häromdagen. Så bara, du, kan vi inte prata? Jag har en idé. Jag bara, så att, kul. Det kanske kommer ett nytt avsnitt. Mm. Så han 9 maj i Göteborg. Och sen det sista tillfället i Malmö, det blir den 7 mars. Och då blir det Trine. Ja, kul. Faktiskt, om hållbart sparande och klimatsmart sparande. Mm. Deras solpaneler i då, runt om i världen. Nu är det inte längre bara Afrika. Nej. Så att jag tror att Hanna och kanske någon till kommer. Från Train. Ja. Mm. Och vill man boka sin plats, då gör man det på rikatillsammans.se/fika-tillsammans. Så att det är en sista tillfällena för 2019. Hur många platser är det på varje? Typ 100. För grejen sen tar de slut. Ja, och det handlar helt enkelt om att det finns inga lokaler som vill servera liksom mat, after work buffé och projektor och sånt till 100 pers. Nej, alltså det är supersvårt. Ja, det var något om fika tillsammans. Kommande avsnitt, det vi har planerat är en uppdatering av nybörjarportföljen. Jag känner att jag tittade på videoklippet för nybörjarportföljen och ville ta fram skämskudden. Så att då är det dags för en uppdatering. Och sen kommer vi prata, har vi ett avsnitt om 2 veckor, lite drygt, med Charlie Söderberg, där vi kommer prata om ekonomisk frihet och det här FIRE. Ja. Den här tendensen. Live fast, die young, höll jag på att säga. jag aldrig kan komma på vad det står för. Ja. Financially rich. Independent, retire early. Ja. Tror jag att det var. Att man ska bli rik innan man är 40. Och vi diskuterar, alltså så här, vi uppskattar verkligen det att ekonomiskt, för det har varit ett av våra mål jättelänge. Däremot så har jag ju en viss beef med det här att man ska liksom svälta sig till framgång. Vilket, det verkar Charlie också ha. Ja, så att det kommer bli skoj. Ja, så det är avsnitt 90. Mm. Det kan vi hitta redan nu, för det är färdiginspelat. Mm. Ja, men grymt. Och då återstår vi egentligen bara att säga så här, tack för idag. Ja, tack för idag. Och hoppas att vi ses nästa söndag. Mm.